Människor går ihop till föreningar och samlar ihop pengar som ett skydd om någon skulle bli sjuk. Föreningarna kallas sjukkassor, men sjukkassorna var ovanliga. I slutet av 1800-talet är bara 2,7% av svenskarna försäkrade. Industrialiseringen gör sitt intåg och människor flyttar in till städerna. Sjukkassorna blir viktigare då allt fler är beroende av kontant lön och arbetar under otrygga förhållanden i fabriker. Sjukkassorna växer och börjar nu bli en folkrörelse. Lagen om allmän pension klubbas igenom. Det rör sig inte om mycket pengar, men för första gången kan alla få trygghet i form av en pension. Kriget är över och framtiden ser ljus ut. För att utjämna ekonomiska skillnader och för att stimulera barnafödandet så införs det första barnbidraget. Bidraget gör det enklare för fler att skaffa barn. 1955 bestäms så att sjukförsäkringen blir allmän och ska finansieras med skatter och avgifter. Sjukkassorna får i uppdrag att även förvalta pensionen och man byter namn till försäkringskassor. De många lokala sjukkassorna blir till 21 länsförsäkringskassor. Jämställdhetsfrågan diskuteras allt mer i Sverige och 1974 införs föräldraförsäkringen. Föräldrarna får vara hemma i 6 månader sammanlagt och även männen kan få ut ersättning. Det skulle dock dröja. I början av 1980-talet så tar kvinnorna fortfarande ut 95% av föräldrapenningen. De 21 länsförsäkringskassorna blir en statlig försäkringskassa. Syftet är att alla ska få lika behandling oavsett var man bor. För att lyckas med det gör Försäkringskassan vad som kommer att kallas den största omorganisationen av en svensk myndighet i modern tid.